SV Funkis TV. Hej och välkomna till SV Funkis TV. Jag heter Petri. Och jag heter Anna. Idag har vi kommit till avsnitt 5 och programmet är välfyllt. Ja, vi ska lära oss att dansa salsa med dig, Anna. Jajamän. Och vi ska träffa en artist som heter Mr. Positive. Vi ska få följa med hem till cirkelledaren Love som visar massa instrument och hur de låter. Och så blir det ett teaterklipp från en grupp i Södertälje. Eva Kajsa ska berätta lite mer om svenska flaggan. Och så har vi besök här i studion idag av Mats Nilsson. Och i slutet av programmet så kommer vi ha en tävling med ett väldigt fint pris. Så häng kvar för det. Men vi börjar med hundarna Raya och Mary som vi har träffat i tidigare avsnitt. De har tagit sig ner till Kvarnsjön. Idag är Raya och Mary vid sjön Kvarnsjön i Huddinge i Lismaskogen. Vi är här och tittar på svanarna som simmar här ute. Det är två stycken svanar som simmar. Raya och Mary hittat en pinne. Den är nog väldigt intressant. Kanske mer intressant än svanarna, tycker Raya och Mary. De ska leka båda två med pinnen. Nu ska de ha dragkamp. Hundar kan låta när de leker och har dragkamp. Berätta för varann vem som ska hålla i den. Och kanske vem som bestämmer. Vem som tycker sig ha rätt att ha pinnen. Diskutera lite. Nu vädrar Mary. Nu har hon känt något mer spännande. Nu är bäst jag går upp och ser efter vad hon har känt lukten av. Det kan ju vara andra djur hon har känt lukten av här i skogen. Sen hon sätter upp nosen i luften och vädrar. Kanske har känt något spår av något djur. Nej, nu går hon tillbaka. Hon kan ju inte lämna pinnen där till Raya. Ja, det var allt för Raya och Mary den här gången. Då fick ni följa med till Kvarnsjön på lite svanspan. Nu ser man svanarna iväg där långt borta. Och nästa gång ska vi se om vi kan lyckas hitta göken. Åh, vad roligt att se Raya och Mary igen. Men pinnen var tydligen mer intressant än de två vackra svanarna. Ja. Hörrni, vi har fått en video skickad till oss från en kille som heter Thomas Fågelholm. Han skriver massa musik och som artist kallar han sig för Mr. Positive. Han har skrivit en låt här som heter Hurra för värmen och han ska få berätta mer om den själv. En dag juli, sommaren 2008, så var det en varm och solig morgon. Och det hände att jag fick en adrenalinkick och skrivlust. Och då satt jag hela morgonen och skrev en text med ord som resulterade i väder och
vind. Och det blev på ganska kort stund en vårvisa inspirerad av Ted Gärdestads Åh vilken härlig dag. Och sen senare som kom musiken till, vilket resulterade i en låt som heter Hurra för värmen. Solen tittade fram i den kaj mellan april och maj. I början var det kallt och trist, en vit vinter har vi mist. När vi fick reda på att det blev sol gick vi ut i hårt och kjol. Hurra, nu värmen här som gör att det växer blommor och bär. Det har vi gått och vända på, att det ska växa i varje vrå. Om värmen stannar kvar så är det lyckan och blommorna vi har. Blåsippor, vitsippor och kamomill är blommor som växer på våren. Jag räknar blommorna så länge jag vill. Mycket som växt inom åren, 100, 200, 30 och 1. Hoppas blommorna stannar till sommaren. Hurra, nu värmen här som gör att det växer blommor och bär. Det har vi gått och väntat på, att det ska växa i varje vrå. Om värmen stannar kvar så är det lyckan och blommorna vi har. En vacker dag så åkte vi båt i skärgården på bjuden tur. Vi allihopa hjälptes åt att komma ut i ur och skur. Vi kom fram till en udde och hade med oss picknick. Och värmen kom igång med en kick. Hurra, nu värmen här som gör att det växer blommor och bär. Det har vi gått och väntat på, att det ska växa i varje vrå. Och värmen stannar kvar så är det lyckan och blommorna vi har. Och så allihopa, hurra, nu värmen här som gör att det växer blommor och bär. Det har vi gått och väntat på, att det ska växa i varje vrå. Om värmen stannar kvar så är det lyckan och blommorna vi har. Om värmen stannar kvar så är det lycka på blommorna vi har. Ja, det är nog många som har längtat efter värmen efter en långvarig vinter. Vad tror ni? En fortsatt glad som vår, och så hoppas jag att den stannar kvar till sommaren. Ja, det hoppas vi också. Vilken härlig låt. Tack Mr. Positiv. Vi önskar dig en bra start på sommaren också. Och vi kommer få se mer av Mr. Positiv framöver. Men nu blir det dans med Anna och Anna. Ja, vi ska dansa salsa. Och jag hoppas att alla ni som tittar just nu är med och dansa med oss. Ni kan sitta kvar där ni är och dansa. Ni kan ställa er upp om ni vill, och sitter ni i rullstol så är det bara att rulla fram när jag säger att foten ska gå fram. Och rulla bak när foten går bak. Är ni med där ute? Nu kör vi! Hej alla funkistittare! Nu hade jag tänkt att vi ska dansa salsa. Och jag har med som hjälp Anna här. Och vi ska dansa tillsammans med er där hemma. Det gör ingenting om ni sitter, det får ni gärna göra och dansa. Och ni får gärna ställa er upp också om ni vill vara med på det. Jag ska göra enkla salsa-steg så att vi alla hänger med. Jag ska snabbt visa hur stegen ser ut. Fötterna kommer vi jobba jättemycket med. Första steget är att vi tar fram foten och tar bak foten. Fram
och bak och stanna i mitten. Sen byter vi och tar den andra foten. Fram, bak, fram och stanna i mitten. Andra steget, då tar vi foten åt sidan och tillbaka. Sidan, tillbaka, sidan, tillbaka. Tredje steget, då tar vi bakfoten. Bak med foten och tillbaka i mitten. Och bak, tillbaka i mitten. Bak, tillbaka. Och sista steget, då ska vi gå runt. Och så då använder vi lite händer också. Runt, runt, runt. Och Anna, hur gör du när du går runt, när du sitter på stolen? Det kan du väl visa? Ja. Börja här nere. Upp. Och tillbaka. Perfekt! Är vi redo? Är ni redo? Sitter ni bra där hemma? Står ni bra? Härligt! Nu kör vi tillsammans och kör lite salsa. Ja. Vi rör lite på axlarna. Härligt, det ser ju jättefint ut. Nu börjar vi med foten fram. Fram, bak, fram, bak, fram, bak. Och så stannar vi i mitten, vi går fram, bak, bak, fram, bak, fram, stanna i mitten. Och sidan, sidan, tillbaka, sidan, tillbaka, sidan, tillbaka, sidan, och sidan igen. Går det bra? Härligt! Det är lite varm i kroppen när man dansar salsa. Då tar vi foten bak. Foten bakom kroppen. Var det bra att sitta och dansa? Det är bra. Och nu ska vi snurra runt. Dra lite på händerna. På axlarna. Där var från början. Härligt, vi byter fot. Bra. Och foten till sidan och tillbaka mitten. Och foten bak. Snurren här runt. Ja, vi vänder oss snurra åt andra hållet. Bravo! Bra jobbat! Härligt att få dansa salsa med er. Hej då! Hej då! Hoppas det gick bra för er där hemma. Ja, och vad roligt det var. Två stycken annor. Ja, det var jätteroligt. Och det är alltid roligare att dansa när man har någon med sig. Nu ska vi vidare. Vi ska till Love och hans fru Edith som ska visa lite instrument. Mm. Det blir olika sträng- och blåsinstrument som de ska visa hur de låter. Hejsan, Love heter jag. Jag är cirkelledare på Vuxenskolan och har cirklar främst i musik. Så, och det är många som känner mig ute i Rinkeby-Kista på Rinkeby-Kista dagverksamhet. Idag tänkte jag att ni skulle få följa med mig in i min lilla hemmastudio så ska vi kolla lite närmare på vilka olika instrument jag har där och kanske se hur de låter på förvis. Häng med! Ja, då kommer man in här. Då ser man att jag har väldigt mycket så här tyg som ska dämpa ljudet på dörren. Jag vet att det inte är så vackert och det finns det de som säger till mig att det inte är. Men det behöver vara där helt enkelt så att det inte stör så mycket. Kom med in här ska vi se. Här ser man något. Här brukar jag ha min lilla dator och sitta och jobba med då.
när jag sitter och spelar in olika projekt. Här är ett trumset. Det är ett elektriskt trumset, så det låter inte så mycket. Jag föredrar faktiskt riktiga trummor, men tyvärr så skulle nog grannarna klaga för mycket då. Här har vi en gammal lampa. Det spelar kanske inte så stor roll. Men här kan ni se jättemycket olika instrument och förstärkare har jag här också. Och i alla lådor finns det olika instrument och så. Idag tänkte jag visa lite grann hur några av de här instrumenten låter. Och sådär. Och prata lite om vad de heter också kanske. Vi provar lite grann, får vi se vad som händer. Nylonsträngad gitarr. Stålsträngad gitarr. Tolvsträngad gitarr. Akustisk bas. En femsträngad banjo. Det här är en mandolin. Den låter så här. Elgitarr, elgura. En elbas. Hej, Love igen här. Jag tänkte kolla utifall jag kunde lura in Edith hit också i studion, för jag vet att hon är hemma idag och då kanske hon skulle kunna prova att spela några instrument också som inte jag är så bra på, för det finns ganska många. Hej, Edith heter jag. Klarinett. Altsaxofon. Tenorsaxofon. Blockflöjt. Thin whistle. Hej, vad roligt det var att få hänga med er idag. Och jag hoppas att det blir fler gånger. Och så kanske det blir fler instrument, får vi se hur vi löser det på för vis. Och jag tänkte så att jag ska prova att spela in alla de här instrumenten. Och sen spela upp det ljudet, får vi höra hur det låter. Det kan bli ett roligt experiment. Tack för idag, så ses vi snart. Tjena mors! Alt saxofon. Ja, det kan bli fel ibland. Men vad bra det lät när Love satte ihop alla instrumenten.
Fantastiskt! Mm. Han är duktig och det är just Love som har gjort vignetterna till SV Funkis TV. Och det passar jättebra att ha en extra vignett mitt i programmet. För vi har en gäst i studion idag. Han har jobbat för Studieförbundet Vuxenskolan i 30 år och är en mycket populär cirkelledare. Jag ska lämna över min plats. Välkommen in Mats Nilsson! Mats Nilsson, välkommen till SV Funkis TV. Tack Petri, kul att vara med. Hur är läget idag? Det är mycket bra. Jag mår alldeles utmärkt, trots, ja, som ni vet, coronatider och sådär. Men jag har inte blivit drabbad. Nej. Jag har själv jobbat väldigt, väldigt länge som cirkelledare. Men du har jobbat längre än mig. Du har jobbat i 30 år. Det har jag. Jag började våren 1990. Så det är precis 30 år sedan nu, kan man säga. Och min första cirkel var Klubb Liljan, som jag har kvar än idag. Okej. Och Klubb Liljan, det är en så kallad verkstadsklubb. Kan inte du berätta om vad en verkstadsklubb är för någonting? En verkstadsklubb är ju en cirkel. Det är vi jobbar med demokrati helt enkelt, medbestämmande. Och första cirkeln startade just 1973 och det var Klubb Liljan. Och det var för att arbetstagarna skulle få ha mer att säga till om helt enkelt i sitt arbetsliv. Mm. Det var tanken och är fortfarande än idag, kan man ju säga. Och idag så finns det ju verkstadsklubbar på väldigt många dagliga verksamheter i Stockholm i alla fall. Vi vet inte hur det ser ut ute i landet, men det är någonting som vi har cirklar i och gärna vill fortsätta med. Ja, jag tror att verkstadsklubbar bara finns i Stockholm. Okay. Ja, och som mest tror jag vi var uppe i 20 stycken ungefär när jag började då 1990. Mm. För ett tag sedan i programmet så såg vi ett inslag med en kille som heter Mr. Positive. Mm. Jag tycker att du är kanske den mest positiva person som jag vet. Nu när du går... Du får ju vara hemma som alla andra nu under coronatider. Hur gör du för att inte deppa ihop? Ja, man hade ju kunnat deppa ihop. Bland annat har jag renoverat hela min lägenhet från golv till tak. Och taket rasade ner häromdagen. Hela taket, kan man säga, så vi fick ta in en expert. I annat fall har vi gjort hela lägenheten, från golv till tak. Det har jag gjort. Och så har jag fiskat en hel del också. Ja, just det. Du gillar ju att fiska. Väldigt mycket, Petri. Det har jag gjort ända sedan jag var barn. Ja. Har du något tips till våra tittare om fiske? Ja, det har jag. Det finns ju olika sätt att fiska på. Och det jag tycker är... det trevligaste sättet att fiska på är att mäta. Det är bra på många sätt. Det är billigt, det är enkelt och det är avkopplande. Och du har gjort ett inslag om att fiska som vi ska få se nu. Det ska ni få göra. Det har jag spelat in vid sjön Trekanten i södra Stockholm, där vi också hade en studiecirkel med Vuxenskolan just i fiske. Mm. Vad roligt. Tack så jättemycket för att du kom hit. Tack Petter, det var kul att få vara med. Nu blir det fiske. Nu har jag förflyttat mig ner till Mälaren, ungefär en mil söder om Stockholm. Och cirka 15 minuters promenad ifrån sjön Trekanten som jag berättade om tidigare. Jag tänkte idag berätta lite grann om att fiska. Det finns olika sätt att fiska på. Lätta sätt och svåra sätt. Och jag tänkte berätta lite grann om det lättaste sättet, tycker jag. Och det är att mäta. Det man behöver när man mätar, det är ett mätspö. Och då köper man ett så kallat teleskopspö som man helt enkelt fäller ut så här. Och det här spöet är 4 meter långt. Och det är lätt, mycket lätt. Man bara fäller ut det. Och man kan, ja, det är så lätt så det väger ingenting. Det man behöver, det är ju då lina,
och flöte, mask, krok och sänke. Och det får man ju med allting när man köper. Det man ska tänka på, det är att man ska fiska så nära botten som möjligt. För det är ju där som abborren står. Och det märker man ju då, för att är du på botten, då lägger sig flötet så. Ligger du jättebra till och du testar dig fram, så ställer sig flötet upp. Och då när du är nära botten och flötet ställer sig upp, där ska du fiska. För där står fiskarna, kan man säga. Det man kan tänka på också, det är att man kan skydda sig när man fiskar med solglasögon, om det är sol givetvis. Och man kan också ha en hatt. Det är jätteskönt. Och det som kan vara väldigt skönt, det är att fiska med solen i ryggen, som jag har ställt mig. För då är det mycket lättare att se flötet. Så här är en bra utrustning. Har man svårt att sätta på masken, då kanske man kan be någon att hjälpa till. För mask är det absolut bästa om man ska fiska abborre. En del kan säga bröd, men det är inget bra. För abborre nappar inte på bröd, och dessutom går brödet sönder. Så att nu börjar jag. Ja! En liten fisk. Och är fisken liten, så ska man släppa tillbaka den igen. För att det är inget bra att ta upp fisk som man inte kan ta hand om. Så all fisk du inte ska äta och så, släpper man tillbaka igen. Och skulle du fiska i sjön Trekanten, så finns det fiskekort som gäller i vissa sjöar. Men här i Mälaren och i Saltsjön och allting är det fritt. Gå in på Sportfiskarna och titta vad ett fiskekort kostar. Det är lättast att man gör så, för det är lite olika priser beroende på olika saker. Och skulle du få en fisk, så hör gärna av dig till SV Funkis TV och berätta. Gärna med en liten fisk. Lycka till med fisket i sommar. Hej då! Åh, nu längtar man efter att sätta sig och meta. Ja, verkligen. Ja. Tack Mats för att du kom, och skönt att du mår bra. Ja, trots att taket ramlade in och allting. Ja. Och tänk att ha jobbat 30 år som cirkelledare. Kan vi få en fanfar för det? Grattis Mats. Nu ska vi träffa katten Charlie igen, som är ute och jagar en mus. Hej. Det är jag igen, Charlie. Ni kanske undrar vad jag gör här på landet. Men det ska jag tala om för er, att jag är ganska hungrig. Jag funderar på att fånga en mus faktiskt. Jag behöver lite riktigt käk. Det där var bara en näbbmus. Ingenting att ha. Tur att det finns god mat inne i huset. Ja, det är ett evigt tjat om att tvätta tassarna nu för tiden, så jag tar väl och gör det då. Mm, det där var gott. Nu kanske man kan få sova lite. Men hej från mig då. Vi ses!
Bra att Charlie också är noga med att tvätta sina tassar. Ja, varför är det egentligen så viktigt att tvätta sina händer? Petri, du säger alltid i slutet av programmen, glöm inte att tvätta händerna. Varför ska vi inte glömma att tvätta händerna? Jo, det är därför att händerna fastnar väldigt mycket bakterier och virus på. När vi till exempel, vi kanske hostar, vi pillar oss i ansiktet, så kommer det liksom saliv och sånt på händerna. Vi kan få det när vi tar i saker. Och då kan det vara att vi både sprider, om vi själva är sjuka, så får vi det på händerna, sprider det till en yta och så tar någon annan där och får in det i sig själv. Främst när man pillar sig i ansiktet, vilket vi faktiskt gör väldigt mycket. Mm. Det måste vi öva på att inte göra så mycket. Därför ska man tvätta händerna väldigt noga och med tvål och varmt vatten i typ 20-30 sekunder. Bra. Men det har blivit mycket prat om det just nu under coronatider. Är det bara nu man ska tvätta händerna? Nej. Det är jätteviktigt att vi gör det just nu. Men det är alltid bra att göra det. Om alla gör det lika mycket som nu så kommer vi ha mycket mindre vinterkräksjuka och influensa och massa saker som inte kommer spridas. Bra förklarat, Petri. Ja, så fortsätt tvätta händerna. Mm, verkligen. Från händer till teater. Det är en teatergrupp från Södertälje, en daglig verksamhet som ska visa ett filmklipp från deras föreställning Alice Cooper i Underlandet. Hej. Hej! Hej! Vi är Tom, en teater- och musikgrupp. I Södertälje. Mm. Och vi gör Alice i Underlandet. Fast det är vår version är Alice Cooper i Underlandet. Mm. För vi gillar hårdrock. Ja, det gör vi. Det är många i gruppen som gör det. Alice Cooper får en golfboll i skallen och ramlar ner i Underlandet. Mm. Och nu är det teparty. Mm. Ja, det händer hos Marsharen, men egentligen är det Jimi Hendrix. Mm. Och så är det Hattmakan. Och det är Bob Dylan. Och så är det Sovmusen. Och det är Lasse Berghagen. Ja. Och nu sitter de där och de sitter fast, för tiden är arg på dem. Han har stannat tiden. Nu är det aldrig klockan tre. För de skämtade med honom. Ja, han blev jättesur. Ja. Så har vi gjort en låt också som heter Tiden den har stannat. Vi tyckte den passar bra just nu och visa er. Ja, den är riktigt bra. Och det är Johan och Maria som har gjort den. Så är det. Vi är jättestolta över den. Här är våran affisch. Vi får inte spela för publik nu. Men vi tänkte vi kunde visa en snutt av våran pjäs. När vi har fastnat, tänk att han måste vara så jävla seriös tiden. Han tar inte någon skoj. Nu sitter vi fast här. Stå. Ja, jag vill limma på något annat och som förändra hända. Och vad ska nu hända? Vad händer då? Jag styr. Ja, den gör det så långt.
jag. Tack så jättemycket för ert inslag, teater- och musikgruppen i Södertälje. Och vilket kul namn, Alice Cooper i Underlandet. Ja, det passar mig. Vi vill ju ha in fler inslag som det här. Vi har ju bett er skicka in videomaterial till svfunkistv@gmail.com. Och nu tänkte vi ha en tävling. Alla som skickar in något videomaterial, eller som har skickat in till oss under den här säsongen av SV Funkis TV, är med och tävlar om en videokamera. En actionkamera så ni kan fortsätta filma mera inslag. Det kan ju vara lite svårt att veta vad man ska filma. Så att vi har ett tips från vår chef här på Vuxenskolan i Stockholm. Hon har filmat sina fötter i en fotdansutmaning. Ja, var med och tävla om en kamera. Du kan filma dina fötter eller dina händer eller filma någonting som du äter eller kanske smultronställe du tycker om att vara på. Filma vad som helst och skicka in det inslaget till oss så är du med och tävla om en kamera. Mm. Och torsdagen innan midsommar så kommer vi presentera en vinnare som alltså vinner en videokamera. Och ja, det är ett par veckor kvar tills dess, men nu på lördag så är det Sveriges nationaldag, så att det passar rätt bra att avsluta med ett inslag om den svenska flaggan från Eva-Kajsa. Lite om den svenska flaggan. Den svenska flaggan är ju blå och gul. Den har ett gult kors på en blå bakgrund. Man vet inte riktigt hur gammal den svenska flaggan är, men några hundra år i alla fall. Gult och blått har länge använts som Sveriges färger, men det var först 1906 som man bestämde att flaggan skulle se ut precis så här. Ibland har till och med bussarna svenska flaggor. De här små flaggorna i trä, de säljs inför studentfirandet. Man kan ha en liten flagga på bordet kanske. Vissa brukar ha det på midsommar. Eller när någon fyller år. De gamla svenska flaggorna, de är lite mörkare i färgen. Det mörkare blå och lite mörkare gul. Nästan orange. Oj, nu måste jag peta till här lite. Måste ligga rätt. Sådär ja. Nej, så. Så ska det vara. Nu för tiden är flaggan oftast lite ljusare. Ljusare blå och ljusare gul. På nationaldagen för några år sedan, då gjorde jag den här flaggan. Kan ni se vad den är gjord av? Av skräp. Gult och blått skräp som jag hittade på marken. Varför kastar folk skräp egentligen? Ja, nu gjorde jag någonting annat av det i varje fall. En svensk flagga. Det var allt om svenska flaggan för idag. Ha en bra nationaldag! Och det var allt för idag. Vi ses igen nästa torsdag klockan 1. Roligt att ni var med oss. Sköt om er. Petri. Ja. Och glöm inte att tvätta händerna. Hej då.